Ja, då var vi på väg ut till Håkan igen och då får man åka färja. Så jävla långt bort bor han. Jag har hållit mig undan några dagar här nu, skyllt på att jag jobbar så att han får stå och slipa själv, för det är så förbannat tråkigt. Jag ska se hur långt han har hunnit. Ja, då var vi framme hos Håkan och skulle se om han har gjort något nytt eller om bara lägga lata sig. Ja, här har vi båten. Inte någon Håkan i närheten. Jag visste det. Det innebär en sak. Jag får göra det. Ett jävla jobb att slipa, men jag har haft den goda smaken och hållit mig undan några dagar här nu. Så att du har fått tag i det. Ja, det har inte varit så farligt, men jag har stått och åtslipat en del. Och jag kan säga det att det där som du sa med att man kanske skulle passa sig med strömkabeln och vattnet och det. Ja. Det var så att varje gång jag tog i där strömkontakten var så fick jag en stöt. Men om jag var snabb då och tryckte in kontakten och satte ut handen på plasthandtaget, och gick det bra, då kunde jag stå och köra. Det kan man ju sammanfatta med att det kanske är bäst att du lyssnar på mig i framtiden lite mer. Ja, precis. Kanske redan innan vi köpte båten och hade lyssnat på mig så hade det varit... Det är lite tvärtom mot hela den halvan, att det är halvan som alltid har rätt. Äntligen kan vi börja lacka. Grundat, men färgen bettat slut, så att ungdomar, det är som vanligt. Det blir alltid dyrare man tror när man ska renovera och slippa undan billigt. Man kan säga att vi har gått in i fasen besprutning. Ja. Och nu är båtjäveln vit. Och Håkan blandar som en indian här, ny. Ja, det är ett jävla blandande, men... Och som man säger, det blir väl hyfsat. Nu ska vi lägga på några lager till av den här epoxygrunden. Och förhoppningsvis så fyller den ut lite såna här mikroskopiska sprickor och sånt där också. Som är i plasten, för att plasten är så gammal. Så. Har man inte sig, då har man ju egentligen ingenting. Nej. Ja, hur skulle man sammanfatta den här dagen då? Vad heter båten? Primad? Epoxy Primad, ja. Epoxy Primad. Ser jävligt bra ut. Det är lite rock'n'roll, det är lite så här. Men det skiter vi. Alltså, hade man ja, men man lagt orkar en... inte stå gnida. Nej, men hade man lagt en dag till på en eller två spacklingar till. Då hade den kunnat bli riktigt, riktigt bra. Ja. Men nu är vi ju inte riktigt... Vi tycker ju att det kanske kan vara skönt att komma ut och segla också. Ja, det ska inte bli en utställningsbåt. Vårat sikte är ju liksom dominans inom svenska mästerskapen. Ja, alltså till att börja med svenska mästerskapen. Ja. Och sen eller är axeln ju... runt kanske. Så att... Där någonstans första. Alltså. Ja. Nu ska vi vila några dagar, för vi är gamla och trötta. Mm. Och epoxen behövde... 7-14 dagar på sig att härda, stod det på burken. Men vi hoppas att den har härdat på söndag, och idag är det ju torsdag. Ja, så vi hoppas att det är på två. Och den får stå ute nu, och det ska vara 20-22 grader varmt. Och, ja, den har alla förutsättningar att härda, tror vi. Ska vi matta ner den lite bara, 400 papper. Sen ska vi blåsa på med den fina röda färgen. Som inte är röd längre. Just det. Spännande. Håkan fick en släng av demens i första avsnittet när han stod och pratade om sin Volvo röda färg som han aldrig hade köpt någon gång. Ja, jag hade ju köpt färg, men jag hade ju köpt den på sprayburk. Och den ena sprayburken hade jag redan använt. Nu har vi ju nästan grundat hela botten också, för vi har ju faktiskt slipat av och mattat ner och grundat sidorna. Halva i alla fall. Det kan man säga. Ja. Och där har vi ett litet hål som vi ska laga med epoxy, som vi ska blanda med lite epoxyväv, va? Precis. Så vi... Ja, det är... Man ser ljuset i tunneln, skulle man kunna säga. Det kan man säga. Vi snackar så mycket. Är det någon som har sagt att du ser ut som Ray Charles i de där glasögonen? Ja, faktiskt många som har sagt. Jag brukar inte erkänna att det är jag som är Ray Charles, utan...
för då blir det folksamling direkt. Det är lite samma med mig också. Det är många som kommer fram och säger, är inte du den där Håkan som bor i Hölö? Ja. Och då, det brukar jag blåneka till. Det är lugnast. Eller George Clooney som du brukar heta när du spelar in film. George Clooney, ja. Ja, precis. Nej, men ja. Bilen går bra. Men jävlar. Skit i det här nu. Mm.